Här kommer en mer djupfryst version av lektor Johansson. Ja. Var är vi? Vi är på Damplats, Amsterdam, slottet. Hela det här torget vilar på 13 659 pelare. Har du räknat? Det är så när jag var här en gång för länge sedan i min ungdom. Kolla källan, säger jag. Någon av pelarna kan ha ruttnat. Men så var de. Ja, är det varmt idag? Nej, det kan man inte påstå, men det är väl okej för att vara slut på december. Ja. Nästan som man vill gå in på H&M och värma sig. En timme har man fått alla fördomar bekräftade om det här landet. Tulpaner, ost, kanaler, cyklar, hasch och prostitution. Ja, det behöver inte vara så länge för att se allt det där.